This one is the Eastern Mountain Sports Bailey hat. It's a little bit heavier than some of our other brimmed hats because it's made of cotton, but it has UPF 30 protection, so you'll stay nice and safe from the sun. Nice wide brim, kind of flops around a little bit, but it's stylish. On the inside, it has this really cool hidden pocket, so you can throw your car key or credit card or cash in there and not have to worry about losing it on the trail. You got some nice little vents, two on each side. And the brim, if you don't want it, you can snap it up on the sides with these convenient little snaps. That's the Eastern Mountain Sports Bailey. Hej, jag heter Claes, är produktchef på Primus och vi står här nere i källaren och prototypverkstaden. Jag tänkte visa vårt nya serving kit idag. Det består av en rostfri skål med ett tätslutande silikonlock. Inuti så finner du fyra stycken campfire plates som är en rostfri, tålig halvdjup tallrik. Perfekt att servera allt från pannkakor till soppa. Själva skålen är perfekt för att förbereda maten hemma. Slänga i det här och sen på med det tätslutande locket. På det här sättet så håller du maten säker från resten av packningen på vägen ut. När du sedan är färdig med måltiden så är det bara att slänga ner kanske lite matrester, de smutsiga tallrikarna, på med de skitiga besticken och sen på med det tätslutande locket. Så kan du ta hand om disken när du kommer hem. Det här var alltså då serving kit. Thank you.
Thank you.